Alexandra, hur kändes det för dig när Pau kom in igen? Jag hade förväntat mig att Pau skulle komma tillbaka, det säger jag ju också. Så det var väl lite blandade känslor såklart. Jag fattade ju att hon var arg för mig för att jag hade skickat henne. Men... Paulina, hur visste du att Alexandra hade kört ut det? Alltså jag hade en teori om vilka det kunde vara och jag säger det också, men hon tar inte med det. Jag säger det antagligen Alexandra eller så är det Bella. För jag kommer ihåg att Bella hade briller på sig hela dagen och du brukade inte ha på dig det. Så när jag åkte ut och du vet, jag ångrade att jag inte hade skrikit att det var du. För jag sa att jag skrek att det var Bella. För då tror jag typ att de hade valt dig. Om jag hade varit liksom mer observant i början och bara så här, okej, vem beter sig annorlunda? Men jag var ju så, jag agerade verkligen på känsla där. Jag blev så här, arg. När du kom in igen, ville du ha revansch då? Nej, alltså egentligen inte. Nej, alltså är det inte revansch, revansch inte mot Alexandra så. Men det är väl klart att om jag hade fått chans att skicka någon så hade hon varit den första som hade åkt. Pau, hur kändes det för dig under parceremonin? Ja, som du ser, alltså sådär arg har jag inte varit. Alltså, jag var inte arg utan jag var mer ledsen för att jag kände mig så utspelad. För att jag har ju själv gjort Paradise Hotel ändå 3 gånger. Jag har alltid sagt till någon, jag vet inte vad jag kommer göra. Utan om hon kollar mig 5 minuter innan parceremonin i ögonen och säger du kan vara lugn, det är ingen fara, jag ställer dig bakom Ludvig. Då är det klart att jag tror på henne och sen så, jag vet inte, jag har svårt för människor som ljuger, jag tycker det är obehagligt. Hade du på känn att du skulle förlämna? Nej. Det kom som en chock, alltså. Jag visste ju att Ludde skulle välja mig för Alexandra och jag visste att Haida skulle välja mig. Men hur många var det som kände till den här planen om att få ut Paulina? Jag var ju med på den. Ja. Jag och Claudia snackade om det, så att jag visste om det. Men var ni tysta om det eller var det fler som visste om det? Nej, det var bara jag och Claudia. Vi satt och snackade om det och jag sa att vi säger inte det till någon. För jag vill inte säga någonting till Marcus än, för jag vet att han är... Men hade ni sagt det till mig så hade jag ändå varit så här, då hade jag köpt det. Mm. För att ni säger jag vill köra ut det, men att gå runt och så här, umgås, kolla någon i ögonen och skratta med någon. Jag tycker att det är fult. Men hur kändes det för dig att Emma var inblandad? Alltså... På något sätt, så det kan jag ändå köpa lite, för att Emma, det var inte Emma som skulle ta beslutet. Även om Emma påverkade så var det fortfarande inte hon. Det var inte Emma som ljög för mig, för hade jag frågat Emma och Emma typ hade ljugit om det, då hade jag också blivit alltså, arg på henne. Men nu är det så här, ja. Emma, var det jobbigt att behöva vara inblandad i det och skicka ut Paulina? Ja, alltså grejen var så här, det var ju så nära, alltså det är ju så nära slutet nu också. Paulina var ju mitt största hot där inne, alltså så var det ju. Och jag såg en chans där jag inte hade behövt ta ett jobbigt beslut också, där jag inte behövde göra någonting. Sen så var det upp till Claudia i slutändan, utan jag sa så här, jag sa inte så här, jag vill att vi skickar Paulina. Jag sa att det smartaste är att skicka Paulina, för att hon är det största hotet här inne. Så det var inte så att jag heller liksom sa så här att jag ville att skicka Paulina, för jag ville heller inte vara den personen alltså så här, som säger att så här ska det göra. Så att jag la upp det lite snyggt, så här, hon är det största hotet för dig och för mig. Liksom. Men varför tycker du att hon är det största hotet? Hon var omtyckt av många och som hon sa själv, hon vet att Ludde hade valt henne, hon vet att Heidi hade valt henne. Jag ju sagt, men jag tänker ju med att hon spelade med Ludde och du inte spelade med Ludde. Nej, men hon var ju omtyckt också i en final då, liksom. Hon är omtyckt. Fast Alexandra, på riktigt, liksom. Tror du själv att Ludde hade velat, alltså... Men varför skulle han säga till mig efterhand allting över, att den enda han inte hade valt mig för är Hanna? Då har jag varit väldigt tydlig med. Okej, men jag tror i alla fall att han skulle valt mig. Han har sagt det till mig efterhand också. Men det blev som det blev. Yeah. Alltså jag är inte bitter så, jag tycker bara att... jag blev jävligt sårad där av min reaktion. Mm. Annars hade inte jag reagerat så om jag bara var arg. För att jag har varit arg och då brukar jag... Men jag tycker det var elakt det som du typ sa i vår Snapchat-grupp till exempel. Du kan inte klara dig här, men alltså... Vad sa jag i vår Snapchat-grupp? Vad sa du? Fet. Fucking fitta, men hon betedde sig som en jävla... Du använder feta hora också. Ja, okay. Men det är min känsla jag känner när jag ser det, för att jag var jävligt sårad. Men det är personen grepp också. Ja, du behöver inte gå på hennes utseende, och speciellt inte som det är någonting som kanske Claudia också mår dåligt av. Ja, på tal om din reaktion, det var ju ord och inga visor när du fick lämna hotellet. Och i det bortklippta materialet ser vi att HK hade en del åsikter om hur gruppen reagerade. Och förlåt, jag måste bara droppa det. Jag tycker faktiskt att det är jättekonstigt att det är ingen annan som ställer upp när någon blir utsatt själv på det sättet. Helt ärligt. Ja, och du är en sån jävla falsk fitta. Nej, men alltså det där är faktiskt men inte okej. Men håll käften själv! Paul. Jag kan säga att hon är falsk! Du är så jävla snabb. Absolut, men fortfarande så är det en tjej som blir påhoppad med fula ord. Ja. Det är inte okej. Hade alla, nej, jag vet, men hade alla börjat stå och gapa och skrika? Jag förstår det. Jag köper absolut inte deras förklaring. Jag tycker bara att för mig är det en självklarhet och de tycker inte detsamma. Alltså jag vet inte, jag tror att det handlar om feghet. Alltså, jag är i alla fall jättetacksam, Håko, att ja, men det, du för mig är det självklart för mig. I alla fall. Jag är jätteglad.
KK. Du tänkte att fler borde ha sagt någonting. Okej, men det är jävligt enkelt när man står där. Det är ändå jag, det är okej, och det är inte okej att säga fula saker. Men det är okej att behandla någon som skit och ljuga för någon. Jag vet inte, jag tycker så att vi gjorde lika mycket fel. Alltså, så jag vet att det var dumt att kanske säga så till Claudia. Men jag tyckte att hon var inte tjock, men en fet, lögnaktig fitta just då. Och det är mina känslor. Du som står där säker och ingen har ljugit för dig, du kan inte säga någonting om det, hur jag ska känna. Det, eller det är inte det jag påstår. Eller hur jag säger är ju att du, alltså jag tycker inte att man kommer be så du tycker inte jag var utsatt. Så du tycker inte att jag var utsatt i den situationen när alla jag hade bakom mig typ svek mig? Jo. Men det man inte får glömma heller, det är att det är ett spel där inne och alla går bakom ryggen på alla jämt. Och vad då ska man sitta och säga då? Jag vet inte, jag vill gärna tro att människor är goda. Ja, det är väl på utsidan också någonstans att folk visar sina rätta sidor. Där inne vet ju alla att det är ett spel. Sen är det väl på utsidan när folk behandlar varandra som faktiskt visar vem du är som människa. Men tänk typ om jag hade ställt mig upp när Mark gjorde sitt lite sämre framträdande och skriker jävla hora, du suger. Fast du kan ju inte jämföra det med att någon ljuger dig i ögonen. Mark gjorde ändå sitt bästa. Han ville inte skicka ut. Nej, men han kanske tyckte att det var en jobbig situation. Och jag tror inte att han inte gjorde sitt bästa. Och jag förstår, det var schysst att du sa till om att jag sa som Claudia, absolut. Men det var så jag kände just då. Ingen kan ta ifrån mig hur jag kände. Eller hur du kände, för alla olika människor. Alltså jag säger inte hur du ska känna här, Paul. Men det jag säger är bara att jag ser Claudia bli ledsen och tar åt sig fett mycket. Och då vill jag bara liksom help a girl out, you know. Mm. Men så här nu i efterhand, Paulina, när du ser det. Känner du att du gjorde fel? Eller hade du gjort samma sak i dagsläget om du hade åkt ut? Ja, det hade jag gjort. Alltså inte om jag hade åkt ut på ett sätt som var kanske typ så här lite mer ärligt typ. Är det det som är det största, att det känns som att åka ut på det sättet? Ja, för mig det var bara det. Alltså jag har jättesvårt för det. Mm. När någon typ ljuger, och jag har ju alltid typ sagt det typ. Alltså jag förstår att du har svårt för det. Alltså det är så här, alla är olika. Mm. Det enda typ alltså jag kan säga det är typ så här, jag vet att jag är Paradise Hotel. Jag kan inte bry mig där inne om någon ljuger för mig. Nej. Men jag förstår din del. Mm. För att vi är fortfarande människor med riktiga känslor ändå. Så bara, du är inte en robot bara för att du är med i Paradise Hotel. Nej, absolut inte. Det är man ju inte. Pau, din nästa fråga kommer här. Paulina, tycker du fortfarande att Jeppe är pappan till dina barn? Oh my god, nej! Ska du bilda familj med Jeppe eller inte? Ja, jag tänkte ju det. Nej, alltså Grine, jag fick den här frågan och jag visste inte riktigt vad jag skulle svara på den. För man fick den frågan när man åkte ut. Och det här, jag vet inte riktigt om jag hade typ så här. Jag saknade Jeppe väldigt mycket i just det skedet. Men jag har nog aldrig tyckt att han är jomanka, jag vet inte. Mina känslor går upp och ner, men jag tycker inte det, nej. Hur är er relation idag? Men alltså, vi har ingen speciell relation så. Vi är ganska olika liksom, men vi är inte osams eller någonting. Ni pratar då eller? Ja, jo. Okej, för att sammanfatta, är du nöjd med din insats i år? Det är väl. Jag har ändå fått ganska positiv respons. Folk har ju en bild av mig sen innan och jag tycker ändå att jag har fått mycket positiv respons på min medverkan i alla fall, och det har jag inte riktigt fått innan när jag har varit med. Okay. Betyder det att du skulle kunna göra det igen? Ja. Det är så pass. Ja. Det skulle vara kul. Stort tack för att du var med i alla fall. Tack. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Viafree och Viaplay.